Ja, det är inte en... Det är inte en lätt fråga att hantera. Vi har haft en lång och djup diskussion i vårt parti och vägt fördelar, nackdelar, problemområden, hur man ska landa i det. Men det vi var rörande överens om, det var vikten av att så många av de ensamkommande barn och unga som kommer hit ska kunna få komma till en familj för en ökad trygghet. Och därav så har vi arbetat fram det tilläggsförslag som jag la på bordet här innan, jag vet inte om alla har tagit del av. Prognoserna som det har förändrats här under året, det gör att det är väldigt svårt att ta dem, jag ska inte säga liksom ta dem på allvar, för vi förstår ju också att inte ens Migrationsverket hade kunnat fullt ut förutse hur många som kommer till Sverige och att de behöver revidera upp sin prognos. Så vi har försökt prata om att de här avtalen som vi skriver fram är mer än någon form av en avsiktsförklaring eller ett prognosverktyg för att kunna göra en framåtsyftande bedömning och för att kunna ta del av de ersättningar som finns. Men vi diskuterade också svårigheten i att vi ska hinna kunna ta emot på ett bra sätt, göra ett bra jobb och utan att det blir så att våra svagaste som vi redan har i samhället ska slås undan och konkurreras ut. Och det är en stor utmaning för var att hantera. Men det tilläggsförslag som vi har är att vi i Haninge ska ha ett mottagande av ensamkommande flyktingbarn som är hållbart och medmänskligt. Och vi vet att aldrig förut har det varit så stort antal människor på flykt som har sökt sig till Haninge kommun i modern tid åtminstone. Och det ställer oss inför stora utmaningar som ingen av oss fullt ut ännu kan bedöma konsekvenserna av. Och vi anser att det behövs fler familjehem. Och vi vet att det inte är helt lätt, även om kommunen har jobbat så mycket aktivt med att rekrytera nya familjehem, så behöver vi se över det här. Och vi är övertygade om att familjehem är ett mycket bra sätt för de allra flesta flyktingbarnen att integreras. Det är där de kan möta värme, de kan möta hur det funkar i Sverige, det finns en trygg hamn att komma till. Så därför föreslår vi i det här tilläggsförslaget att rekryteringen av egna familjehem ska intensifieras. Framförallt i egna, för det är lätt att man köper platser, men då sticker ju också kostnaderna iväg på ett annat sätt än om vi faktiskt försöker rekrytera egna familjehem i kommunen. Och att man då gör en översyn av ersättningsnivåerna till familjehem och att kommunen försöker utveckla sitt utåtriktade arbete för att attrahera fler att vilja bli familjehem. Det är också viktigt att kommunen i de här tiderna prövar hur ett kontakt- eller faddermannaskap skulle kunna funka. Kanske särskilt för de ungdomar som hamnar på institutionsboende som ännu mer behöver en kontakt in i det svenska samhället. Och jag tror att det är många som vill ställa upp och hjälpa barn och unga som har kommit till Sverige för att göra ett bra mottagande och kunna hälsa dem välkomna till Haninge. Precis som många som vill ställa upp i väntjänst för att hjälpa äldre. Och vi tror att det här är en viktig del för att förenkla integrationsprocessen och att barnen får värme och ett socialt nätverk. Och vi vill också att kommunen vidtar åtgärder för att få till samarbete än mer med föreningar, kyrkor, samfund och andra ideella organisationer som skulle kunna bidra till att få igång en bred och positiv kontakt eller fadderverksamhet. Även vi vill framhålla vikten av att Haninge behöver den här kommunövergripande strategin som belyser hur vi kan arbeta över förvaltningsgränserna och tillsammans med andra aktörer för att få till ett synkroniserat effektivt arbete. Så för att snabbast möjligt ge barnen en god start i Sverige och i Haninge. Och kan vi beklaga att den ändå inte finns framme för att vi ska kunna få ett verkningsfullt och bra mottagande. Så det konkreta tilläggsförslaget är att kommunfullmäktige som är gemensamt för Kristdemokraterna och Liberalerna att vi ger socialnämnden i uppdrag att arbeta utifrån ovanstående intentioner och göra en översyn av ersättningarna till familjehem för ensamkommande flyktingbarn i syfte att göra det mer attraktivt att bli familjehem. Och är det så att socialnämnden behöver se över helheten, så det är när det gäller alla familjehem, så får man titta på det. Kan man särskilja, titta specifikt utifrån det akuta behovet som nu finns av att få fram familjehem för just
ensamkommande flyktingbarn, så kan man väl kika på det separat. Det lägger inte det här tilläggsyrkandet sig, utan det ger ett förtätat uppdrag till socialnämnden att kunna se över ersättningarna. För vi vet ju vilken ersättning vi får från Migrationsverket och vilket utrymme som i så fall sen kan finnas i nästa led. Men som sagt, det är inte lätt för oss i kommunerna att hantera, och jag landar ändå i att även Haninge måste dra sitt strå till stacken att försöka hjälpa till och klara den situation som Sverige nu befinner sig i med den mängden flyktingbarn som ändå kommer. Och sen får vi på riksnivå försöka påverka i så fall hur kommande fördelningar ser ut över landet och vilken möjlighet vi har kunnat ta emot det. Det gör att vi ställer oss bakom avtalet och yrkar bifall till vårt tilläggsförslag. Det gäller ju oavsett om det skulle bli ett bifall eller ett avslag. Och sen hemställer vi om att lägga det särskilda utgångspunkt också av styrelsen där. Var det din tolst kvar? Nej? Då förstod jag som så att i grunden så var det bifall till kommunstyrelsens förslag plus det tilläggsförslaget, så kom det andra för sig, och sen ett särskilt yttrande. Tack för det, då har jag nog klart på allting.